terror, att skapa elände, att skapa blod, att skapa olycka. För det är i grunden en destruktiv regim som måste bort från makten för att man ska kunna bygga upp frihet och demokrati i Iran. För att era barnbarn i Mahabad, i Kermanshah, i Senne och i alla andra städer i Kurdistan ska kunna leva i frihet, ska kunna leva i azadi, ska kunna tala sitt språk, vifta med sin flagga och ha sin kurdiska identitet också. Vi är i Kurdistan, sorspas.